Skogen är en mycket viktig resurs för Sverige. Den används till produktion av pappersmassa, sågat virke och bioenergi. Den spelar också en stor roll för rekreation för bevarandet av den biologiska mångfalden och för vår miljö i allmänhet. I Sverige har man i mer än 150 år planterat ny skog efter det att man avverkat. Att man ska plantera ny skog är inskrivet i lagen och är en av anledningarna till att Sverige är ett så framgångsrikt skogsland. Hur man planterar och var har varierat genom åren. Den här filmen kommer att visa dig den bästa tekniken och metoden för en effektiv och framgångsrik plantering. Att plantera är ett snabbt och enkelt sätt att anlägga ny skog. De plantor som planteras har redan vuxit några år i plantskolan och kan därför klara konkurrens från vegetation, insektsskador och betande djur. Ungefär 350 miljoner gran och tallplantor planteras i Sverige varje år. Om man lägger dem efter varandra i en rad, så räcker de två hela varv runt jorden det är alltså massor av plantor som ska ner i jorden varje år. Det här är Marie. Det här är Kristoff Och det här är Janos. De är våra plantörer i den här filmen och de ska nu visa dig hur man planterar rätt. För Om du gör rätt, planterar du mer och tjänar mer pengar. Och efter att du har sett den här filmen och lärt dig att plantera rätt Kommer du dessutom att bli mindre trött av arbetet och de plantor du planterat kommer att klara sig bättre? Vi vill redan här säga att planteringsarbete är ett ganska tungt arbete. Du måste gå långa sträckor i ojämn terräng. Ibland skiner solen och det är perfekta förutsättningar. Som här. Inte en sten och sandig mjuk jord att plantera i. Såg det ut så här överallt hade vi inte behövt göra den här filmen. Men så här ser det ut på ganska få ställen. För det mesta ser det ut så här. Ojämnt och stenigt, blöta partier blandat med ställen där markberedaren inte kunnat köra. Då är det inte lika lätt att plantera och det är anledningen till att vi har gjort den här filmen. Den som lär sig att plantera på rätt sätt kan njuta av ett fritt arbete med massor av frisk skogsluft, tystnad och naturupplevelser. Det är viktigt att du är rätt klädd och har bra utrustning när du ska plantera. Både Kristoff och Maria har bekväma och rejäla skor eller stövlar. Tänk på att det både kan bli väldigt varmt och kallt och ruggigt ute på ett hygge, så välj kläder efter väder. Långbyxor och skjorta, tröja eller jacka med långa ärmar och handskar bör du ha vare sig det är kallt eller varmt. Detta för att skydda dig mot sol, insekter och vassa barr och grenar. Ibland är plantorna behandlade med kemiska preparat för att de inte ska skadas. av en insekt som heter snytbagge. Var noga med att skydda dig och använd alltid handskar. Tvätta händerna noga efter arbetet, vid raster och innan du ska äta. eller dricka. Låt inte mat och dryck komma i kontakt med plantorna. I den här filmen kommer vi att titta på tre olika planttyper. Vi ska nu visa hur de ser ut och hur de ska hanteras. Täckrotsplantor odlas i kruksätt med olika storlekar. Odlingen kan ske antingen i växthus eller utomhus. Vid plantering är plantorna mellan ett och två år gamla. Plantans rötter håller ihop jorden som den odlats i. Jordklumpen skyddar rötterna mot uttorkning och skador vid planteringen. Den ger också vatten och näring till plantan den första tiden ute på hygget. Före plantering är det viktigt att kolla så att plantorna är välvattnade. Kristoff klämmer lätt på jordklumpen och ser om det kommer något vatten. Den här plantan är välvattnad. Den ser också grön och frisk ut i övrigt. Du ska inte plantera en planta som är i dålig kondition. Den här plantan är brun och torr och kommer inte att klara sig ute på hygget. Därför tar Kristoffer bort den. Plantorna får inte heller vara frusna. Är jordklumpen hård och isig ska plantan inte planteras utan tinas långsamt i skugga. Plantering ska ske så fort som möjligt. Om det drar ut på tiden måste plantorna förvaras svalt och skuggigt i lä. Det gäller vare sig plantorna ligger i kartonger eller sitter i kassetter. Använd skuggväv om det behövs. Håll plantorna fuktiga, men undvik att vattna behandlade plantor eller att lägga dem i eller nära vattendrag. Plantera plantorna i den ordning de kom till hygget för att minska lagringstiden. Först in, först att planteras. Kristoff ska nu visa hur man planterar täckrotsplantor. Täckrotsplantor är relativt lätta att plantera. Till din hjälp har du ett planteringsrör. Plantorna bär du med dig på höfterna i speciella plantkorgar eller kassetthållare. Ta upp en planta i taget och stoppa ner den i röret. Tryck ner röret i marken. För att få ner röret till rätt djup kan du skruva ner det med armarna eller ta hjälp av foten. Trampa sedan på pedalen, då öppnas röret. Dra upp röret och trampa till lätt kring plantan. Plantan ska sitta rakt och så djupt att rotklumpen inte syns, gärna ännu djupare. Den här plantan sitter perfekt. Både jordklumpen och en bit av plantans gröna del sitter under markytan. Den här plantan däremot är alldeles för grunt planterad och den här står snett. Barotsplantor odlas utomhus på friland i tre till fyra år innan de planteras ut i skogen. Eftersom det inte finns någon jord kring plantornas rötter är de mycket känsliga för solljus och värme och torkar snabbt ut. Pluggplantor är täckrotsplantor som har omskolats och vuxit utomhus på friland under den sista tiden i plantskolan. De liknar därför en barrotsplanta på många sätt förutom att de har en liten plugg kvar. Pluggplantorna är också väldigt känsliga för sol och värme. Var därför noga med att förvara plantorna i lä och i skugga och att hålla rötterna fuktiga. Om plantorna är torra, fukta rötterna i en hink före plantering. Ibland är rotsystemen så kraftiga att de behöver rotbeskäras för att få plats i planteringsgropen. Marie letar upp en skuggig plats i lä, tar en bunt med plantor separerar ett antal i taget från bunten och lägger dem på en stubbe. Hon kapar de allra längsta rötterna med en skarp yxa eller kniv. Kapa inte rötterna för högt. Det är viktigt att plantan har kvar en del finrötter. I regel bör plantorna ha rötter kvar minst 15 cm nedanför rothalsen. Här har Marie beskurit rötterna på ett korrekt sätt. De här plantorna däremot är för hårt beskurna. Det är lätt hänt om man försöker beskära för många plantor på en gång. Kassera plantor som har kapats fel. De kommer ändå inte att klara sig på hygget. Barrotsplantor och pluggplantor planteras med hjälp av borr eller hacka. Nu ska Marie och Kristoff visa hur det går till väga på bästa sätt. Med borr. Vrid ner borren i jorden med vida svängar åt sidorna. Vicka inte borren fram och tillbaka. Det kompakterar jorden istället för att luckra upp den. När gropen är tillräckligt stor och djup, så lyft borren en liten bit mot kroppen och placera plantan bakom borrbladet med rötterna rakt ner jämnt fördelade i planteringsgropen. Dra upp borren. Lyft därefter upp plantan en centimeter eller två så att rötterna hamnar mer lodrätt. Trampa till försiktigt. Försäkra dig om att plantan sitter rakt. Här gjorde Marie ett bra jobb. Plantan sitter rakt och fint och tillräckligt djupt. Alla rötter och även en del av plantans gröna del ska sitta under markytan. Den här plantan sitter däremot inte som den ska. Plantor som planteras så här snett får ingen bra start i livet. Med hacka. Slå ner hackan med bladet rakt. Se till att gropen blir så stor att plantans rötter kommer ner ordentligt och att de kan fördelas jämnt. Rötterna får inte klumpas ihop till en boll eller vikas. Se till så att plantan sitter rakt. När plantan är korrekt placerad i hålet tar du bort hackan, lyfter upp plantan en centimeter eller två och trampar till försiktigt. Den här plantan sitter perfekt. Den här plantan däremot har planterats i en för liten grop. Rötterna fick inte plats och har vikts och sticker upp ovanför markytan. Det här är konkret. Och det här är ove. De kör markberedare. Nästan alla hyggen som planteras markbereds. Markberedningen luckrar upp jorden, höjer temperaturen i marken och tar bort konkurrerande hyggesvegetation. Därmed får plantan mer näring och vatten vilket gör att den överlever lättare och växer bättre. Markberedning minskar också risken för frost och snytbaggeskador. Markberedning förenklar dessutom för dig som plantör eftersom det blir lättare att hitta bra planteringspunkter. Det är bra att känna till vilken markberedningsmetod som har använts på ett hygge eftersom det påverkar var du kan sätta plantorna. De vanligaste markberedningsmetoderna är harvning och högläggning. Harvning sker kontinuerligt med roterande harvtallrikar som skapar en fåra med ren mineraljord. I kanten av fåran bildas en tilta. Allra bäst är plantering i tiltan, om den är omvänd med ren mineraljord ovanpå. Om det inte finns någon bra tilta att plantera i ska plantan sättas på höga punkter i mineraljord. Högläggning utförs fläckvis med ett speciellt högläggningsaggregat. Aggregatet gör en grop och jorden vänds upp och ner och placeras bredvid gropen. Resultatet är en omvänd torva med dubbla humuslager. Plantan sätts djupt i den omvända torvan, så djupt att den går ner genom både mineraljorden och det dubbla humuslagret. Det är viktigt att sätta plantan på rätt plats. Planteringspunkten har stor betydelse för plantans överlevnad och tillväxt. Det är därför viktigare att välja rätt punkt än att hålla exakt avstånd mellan plantorna. En bra planteringspunkt är den som Marie visar här, en upphöjd punkt med ren mineraljord. På omvända torvor eller tiltor är det viktigt att plantan planteras tillräckligt djupt och att det inte finns några luftfickor under. Här upptäcker Marie att det finns luft under harvtiltan. Plantan kan då torka och hon väljer därför en annan plats. Plantera inte i gropar där plantorna riskerar att dränkas. Eller i finkornig mineraljord om det finns risk för uppfrysning. Avståndet mellan planteringspunkten och den icke markberedda kanten bör vara minst 10 cm. Det gör det svårare för snytbaggen att komma åt plantan. Det händer att hygget som ska planteras inte är markberett, till exempel om hygget är färskt, om stora barrotsplantor används eller om marken är fuktig. Då är det viktigt att du sätter plantan tillräckligt djupt och att du i första hand väljer punkter där marken har rört sig om på något sätt, till exempel av skogsmaskiner som luckrat upp marken vid avverkning. Du kan också skrapa bort en bit av humustäcket med hacka, borr eller foten innan plantan planteras. Undvik att plantera i gropar, svackor och mycket blöta områden. Håll koll på om det finns områden som inte ska planteras. Det är extra viktigt på icke markberedda hyggen. Men om hygget är markberett ska som regel alla markberedda områden planteras. Plantera inte intill kraftledningsgator, nära fornlämningar och kulturminnen eller skogsbilvägar. Undvik också att plantera i värdefulla naturmiljöer i området närmast evighetsträd och i fuktstråk. Att sätta plantan på rätt ställe är alltså av stor vikt för plantans överlevnad och tillväxt. Vi går igenom det en gång till. Bra punkter är i mineraljord på omvänd torva eller tilta. Högt i mineraljord på omvänd torva eller tilta med humus eller i störd jord om ren mineraljord inte finns. Dåliga punkter är i gropar och svackor plantering i omvänd torva eller tilta med luft under Icke markberett, när markberett alternativ finns. Att vara en bra plantör har stora likheter med att vara en bra fotbollsspelare. Som fotbollsspelare måste du tänka framåt och det går inte att bara titta på bollen. Att titta upp och planera för nästa passning eller nästa planta är helt avgörande för hur bra du blir och hur lätt det kommer att gå. Kristoff tittar upp och vet redan var nästa planta ska sitta innan han är på väg dit. Kristoff ska plantera täckrotsplantor i ett markberedningsspår gjort av en harv. Spåret är ganska grunt och det finns ingen bra tilta att plantera i. Han väljer därför att plantera i harvspåret där han kan hitta punkter med ren mineraljord. Han följer harvspåret och hittar en bra punkt högt placerad i mineraljorden. Han undviker att plantera i gropen där det finns risk för att det samlas vatten. Han går vidare och hittar en punkt i tiltan där humuslagret är omvänt med ren mineraljord ovanpå. Han upptäcker dock att det finns mycket ris och luft under. Plantan kommer då inte ner ordentligt i marken och kommer att torka ut. Kristoff väljer därför en ny punkt strax intill där plantan kan planteras i ren mineraljord. Han ser framåt och bestämmer sig för att plantera nästa planta bortom stenarna. Avståndet till föregående planta blir nu lite längre, men hellre en bra punkt än att strikt följa planteringsförbandet. Här hittar han en perfekt punkt i ren mineraljord och sätter plantan minst 10 cm från markberedningskanten. Marie ska nu plantera barrotsplantor efter markberedning med harv. Hygget är varierat med både vegetation, sten och vattenfyllda gropar. Hon följer harvspåret och den första plantan planterar hon här. Här sitter plantan tillräckligt högt för att undvika stående vatten efter regn och det finns mycket mineraljord att sätta plantan i samtidigt som det är långt till annan vegetation som kan konkurrera med plantan. Marie ser framåt och går vidare. På lagom avstånd hittar hon en ny punkt som består av ren mineraljord och som är fri från organiskt material, stenar och konkurrerande vegetation. Punkten är upphöjd, så plantan riskerar inte att drunkna. I harvspåret finns mycket organiskt material som fungerar som gömställen för snytbaggen. Därför letar Marie efter punkter som i största möjliga mån består av ren mineraljord. Nästa planta planterar hon här i tiltan. Under mineraljorden ligger humuslagret som förser plantan med näring. Punkten är upphöjd, men samtidigt är den tillräckligt fuktig och inte så högt belägen att plantan torkar. Här hittar hon en punkt i tiltan där humuslagret är omvänt med ren mineraljord. Men när hon känner med handen under tiltan upptäcker hon att den ligger löst och att det finns luft under. Hon väljer därför en annan punkt med ren mineraljord. Lagom högt och på lämpligt avstånd från den icke markberedda kanten. Här ska Kristoff plantera täckrot efter en högläggare. Plantorna ska planteras i de omvända torvorna. Planteringspunkterna är i det här fallet tydliga med ren mineraljord ovanpå den omvända torvan. Kristoff planterar plantan i mitten på högen där den omges av ren mineraljord och sitter långt ifrån konkurrerande vegetation. Han planterar så djupt att plantan kommer ner i det dubbla humuslagret. Om plantan sätts för grunt riskerar den att torka ut. På den här finkorniga, fuktiga marken måste man också se upp med uppfrysning. I den här typen av mark måste man vara ännu mer noggrann när man planterar. Se till att plantan kommer ner tillräckligt djupt och att jorden, som är hård och kladdig, sluter tätt runt rötterna. Nästa planta sätter Kristoff på samma sätt djupt i mineraljorden så att den får de bästa förutsättningarna. Plantan ska inte sitta i gropen nedanför högen. Då riskerar den att drunkna om det blir blött. Han går vidare och närmar sig en hög bestående av en omvänd torva med ren mineraljord men upptäcker att det under torvan finns en stubbe. Han får då välja en ny punkt strax intill där plantan kan planteras i mineraljord tillräckligt högt att undvika stående vatten och på behörigt avstånd från gräsvegetationen. Lika viktigt som att hitta ett flyt i arbetet och plantera rätt är det att ta raster då och då. Planteringsarbete är tungt. Du går långa sträckor varje dag och plantorna kan ibland kännas tunga. För att du ska orka plantera noggrant och mycket måste du äta och dricka regelbundet under dagen. Under planteringens gång kontrollerar Kristoff planteringsresultatet. då och då. och Han lägger slumpmässigt ut cirkelprovytor ett par gånger om dagen. och till sin hjälp har han ett mätsnöre. Han går varvet runt och räknar alla plantor inom cirkelprovytan. Samtidigt kontrollerar han att plantorna sitter rakt och djupt i bra planteringspunkter. Beroende på ytans storlek multipliceras sedan antalet plantor upp till antal per hektar. Utifrån mätresultatet räknar Kristoff ut att 2400 plantor har planterats. Ett korrekt resultat för den här ytan. Det kan variera vilken längd som används på mätsnöre mellan olika företag och platser i Sverige. Principen är dock densamma. När Janus och Kristoff har planterat klart städar de naturligtvis efter sig. Överblivna plantor och emballage ska tas om hand och slängas. Se också till att plocka upp fimpar, plastpåsar och annat skräp som du har haft med dig ute i skogen. När du lämnar hygget och far vidare mot nästa, ska det inte synas att någon har varit där, förutom att du lämnat efter dig en väl utförd plantering. När man efter ett antal år kommer tillbaka till den plats man planterat ska det se ut så här. En frisk, tät och fin skog. Plantörerna har all anledning att vara stolta. De har utfört ett noggrant och mycket viktigt arbete med att få ny skog att växa igen. Skog som binder koldioxid och avger syre och ger nästa generation virke till hus, papper, kläder och allt man i framtiden kan tänkas framställa av den miljövänliga råvaran trä. Hantera plantorna varsamt och se till att de är i gott skick vid planteringen. Öva på att få in rätt planteringsteknik och låt det ta lite tid i början. Det gör att du får bättre flyt i arbetet och kan plantera både fort och rätt. Välj bra planteringspunkter. Undvik att plantera där du vet att plantan kan få det svårt. Välj hellre att plantera i de bästa planteringspunkterna än att följa strikta planteringsförband. Följ upp planteringen med jämna mellanrum för att kontrollera resultatet. Städa hygget noga. Bara väl satta plantor ska vittna om att du varit där. Till sist vill vi också påminna om att du kan läsa mer om plantering på www.kunskapdirekt.se. Lycka till!